Bam. Yo. What's up? Scraggy. Yo, what's up everybody? Yo, what's up everybody? Per from RT tillbaka på Pokémon-mässan. Hej på dig. Hur mår du? Hej. Hoppas du mår bra. I den här videon har jag någonting fantastiskt att presentera, mina damer och herrar. Så, håll ut. Som titeln lyder så har vi skaffat en Patreon. Och detta är någonting som jag har haft, alltså jag har funderat på det så sjukt länge. Och skapade även en Patreon, jag tror det var typ 2017-aktigt. Men det blev aldrig att jag använde den, för att det kändes typ på något konstigt sätt lite fult att typ såhär ta pengar från en sittare. Men samtidigt så liksom, det är ju inte det man gör, och det är inte det det handlar om. Utan för att få det att rulla och för att det ska liksom fungera, så måste man ju få in pengar på något sätt. Och det är väl det jag har insett liksom, att det funkar inte så som det är nu med YouTube. Alltså man får ju, alltså i princip ingenting. Alltså det går ju verkligen inte, man kan inte leva på det. Jag kan inte leva på det just nu i alla fall. Om jag vill fortsätta med YouTube på det sättet som jag vill och liksom kunna maxa det, så behövs det hjälp helt enkelt. Det som är så bra med Patreon tycker jag är att man får själv bestämma liksom hur mycket pengar man vill ge till kreatören. Och liksom att det går till bra grejer, det går bara till kanalen och till den ni faktiskt tittar på. Och då också att ni faktiskt får någonting tillbaka. Så jag tänkte i den här videon då presentera lite hur det går till på Patreon och hur man kan bli en Patreon supporter och medlem, och lite få en extra super badge om man blir Patreon medlem på Pokémonmästarna. Jag tänkte i alla fall förklara lite hur det går till med Patreon och hit och dit. Så jag tycker vi går in på internet. Here we go. Det finns också en länk i beskrivningen såklart, så att ni kommer dit direkt. Men det man gör är helt enkelt, man går in här på patreon.com och så då /Pokémonmästarna. Och så här ser det helt enkelt ut när ni då kommer in på Patreon-sidan. Och här står då en liten beskrivning, lite god info helt enkelt, som jag tycker helt klart, om ni är intresserade, ni får jättegärna läsa det liksom. Här beskriver jag också även lite då varför det finns en Patreon och varför det är viktigt liksom, och vad tanken är med det. Så att det får ni jättegärna gå in och läsa. Och sen har jag då också gjort 3 stycken så att säga paket, för det kan man göra då. Och de är då här på sidorna. Och då har vi då $1-paketet som är då det billigaste paketet såklart. Och sen står det såklart också information om vad som finns i paketen. Så för endast $1 så får du då, du får tillgång till exklusiva videos som endast du kan se. Så är du som medlem på Patreon helt enkelt, kommer få exklusiva videos. Och det är sådana videos som jag inte kommer lägga upp på själva YouTube-kanalen, utan endast på Patreon för de som supportar oss där helt enkelt. De kommer även vara lite mer personliga, där jag tar med frågor och annat skoj från er som tittar på Patreon. Du kommer även att kunna spela spel med mig, som kanske till och med blir en video på YouTube-kanalen. Kommer alltså vara en stor del av dessa videos. Som ett exempel att vi spelar TCG online, och så kommer jag skriva till dig liksom, är det okej om vi, vill du att vi spelar in den här matchen eller sådär hit och dit och sådär. Och då kanske det också blir att vi kanske tar ett att vi snackar på Discord eller någonting, och sen gör vi en grym video på det helt enkelt. Det kan ju vara så att det blir en speciell episod på spellördag, och då kan det vara vilket spel som helst. Så det är helt enkelt vad som ingår i $1-paketet. Sen går vi ner lite, okej. $15-paketet är alltså, för $15 får du tillgång till att vara med i exklusiva tävlingar som jag kommer ha minst en gång i månaden. Alltså varje månad kommer jag ha det minst en gång. Och det kommer antagligen bli fler tävlingar per månad, men i alla fall minst en gång. Så en vinnare varje månad kommer att ske liksom. Priserna kommer att innehålla allt möjligt från Pokémon-kort, boosterpack, signerade kort, plastfickor, filmer, spel och liknande. En vinnare kommer att dras varje månad, ganska basic. Och sen kommer du såklart också få tillgång till $1-paketet. Så att det blir liksom, köper du det här paketet så går du inte miste om det andra, utan då blir det liksom win-win där. Och sen har vi då ett tredje paket då, och det är det sista paketet just nu. Så $50-paketet, megapaketet, mega edition, all right? I megapaketet så ingår det då här. Jag kommer att skriva ett personligt brev till dig som tittar nu. Dig, du där. Personligt brev till dig på din födelsedag och även julkort varje år. Inte bara nog med det, utan självklart också skicka med en fin present. Kommer att vara grymma Pokémon-kort, boxar, booster packs, spel, filmer, t-shirts med mera. Det kan vara liksom vad som helst. Så att spännande. Du kommer även få medskickat Pokémon merch. Jag kommer även säga grattis till dig i videos här på Patreon och även våra vanliga videos på YouTube. Du kommer även ha chansen att påverka vilka videos som kommer göras på YouTube-kanalen. Sen med detta paketet får du även tillgång till $1-paketet och 15 också såklart. Så att köper du megapaketet så har du allt. Då har du allting liksom, och du missar ingenting. Jag kommer även tacka dig extra i videos på YouTube-kanalen och Patreon-videos. Så fort en ny medlem är med så får du alltså en shoutout. Så om du vill att jag ska säga något speciellt eller göra reklam för något extra för dig, till exempel Instagram-konto, YouTube-kanal eller något annat, så fixar jag självklart det som en extra tack i en video sen.
That's a good deal. Och sen sist men inte minst kommer jag även följa just dig på Instagram eller valfri plattform du väljer. Då kan det vara liksom YouTube, Twitch, Facebook. Vad som helst helt enkelt. Du får välja. Detta är alltså megapaketet, det bästa vi har just nu. Detta är för dig som vill ha något alldeles extra och där. Ni kan läsa det resten själv, gå in på Patreon och titta. Men det är väl ungefär så kortfattat vad som ingår i just paketen helt enkelt. Jag tycker det är bra paket. Jag försökte liksom att komma på så roliga och bra grejer som möjligt. Så att jag hoppas att de här paketen är någonting som ni är intresserade av. Och är det så liksom att du bara, ja men vi börjar med $1-paketet. Och så tycker du kanske att det är riktigt nice och liksom, ja kul. Och sen så tänker du liksom, ja men denna månaden vill jag nog ge lite mer. Eller se vad det andra paketet innehåller och vad det är och hit och dit. Så då är det liksom bara sign upp då en månad här på $15-paketet helt enkelt. Och så är du med liksom. Och sen $50-paketet är riktigt häftigt också. För att då blir det liksom en, för då blir du ändå garanterad födelsedagspresent och julkort. Och sen så kommer jag liksom att säga varenda gång i en video. Och jag kommer även att skriva i beskrivningen och även i slutet på alla videos framöver. Så kommer du att liksom vara med i creditsen i texter och jag kommer säga tack till dig. Och, så att du får liksom, du får väldigt mycket helt enkelt. För att jag vill visa så mycket alltså kärlek och tacksamhet som jag bara kan helt enkelt. För just för att du faktiskt väljer att supporta på Patreon. Hur blir man då medlem på Patreon? Man trycker här, become a Patreon, klickar du där vet du. Och då får du helt enkelt de här valmöjligheterna och då kan du ju läsa på paketen än en gång. Liksom, vad är det som ingår här? Okej, och där. Och så får du helt enkelt välja vilket paket du vill. Det är inte så att om du väljer det här paketet, nu måste du ha det paketet för evigt. Utan du, det är ungefär som, säg det som typ Netflix. När du liksom säger, ja men nu har jag haft den här månaden så här, ja men jag diggar det. Så att vi kör en månad till. Eller om du bara, nej men jag vill nu ha lite mer. Pam, då har vi mediepaketet här eller megapaketet. Det är liksom bara att välja. Men då tänker vi till exempel att vi tar, ja men vi kör $15-paket bara så där, bam. Select, klickar du där. Om du inte har Patreon sen innan så skriver du helt enkelt in din information här. Då har du namnet där, e-mail, confirm och det kostar ingenting att skapa ett konto, bara så du vet det också. Så att det blir liksom ingen extra avgift, så ni behöver inte vara oroliga för det. Men jag tror att de flesta har kanske koll på hur Patreon funkar, men för er som inte har det så är det ganska basic. Det är liksom, ni väljer paketet där, ni skriver där, sign up och sen så är det bara liksom, man får läsa sig till det helt enkelt. Men det är väldigt enkelt, det är liksom inga svåra menyer. Så att kortfattat då, mina damer och herrar, jag vill bara säga så här. Vi har en Patreon nu, så gå jättegärna in där, bli en supporter. Jag kommer vara dig för evigt tacksam, alltså verkligen, jag menar det med hela mitt hjärta. Jag kommer vara så otroligt tacksam till just dig som väljer att liksom supporta det. Jag kan säga det redan nu, jag kommer att fixa mer merch detta året. Vi kommer att fixa t-shirts och liksom mer grejer. Anledningen till varför jag inte har gjort det innan, det lättaste är ju givetvis Spreadshirt. Men jag känner att kvaliteten är inte riktigt där jag har velat ha den. Och då har det jag liksom inte, jag har inte fixat det helt enkelt. Så därför håller jag på att kolla runt lite på olika företag. Vem kan göra det som jag vill ha det, för att det ska vara bra kvalitet, inte vara för dyrt, men ändå liksom, du vet, det ska vara en bra balans liksom. Men kortfattat så kommer jag även att skicka med lite merch till det helt enkelt, så att det kommer bli nice då, det här megapaketet. Det var väl egentligen det stora hela, en liten förklaring på hur det här funkar. Och jag hoppas att som sagt att ni blir lite sugna. Gå jättegärna in på Patreon, det finns länk i beskrivningen som sagt. Läs på lite där, testa liksom något paket. Jag tror inte du kommer bli besviken. Jag kommer verkligen lägga mycket mycket tid på just de här paketen, för att just få exklusiva videos och spela med er och hela den biten. Det ska bli sjukt kul det här. Som jag sa i förra videon, jag har sjukt mycket planerat inför det här året. Vi kommer att köra lives. Glöm inte att följa oss på Twitch. Vi har även Twitch-kanal. Gå in och följ oss där. Kommer fixa där också. Så att vi kommer att köra massa livestreams och sånt också senare. Alltså med andra ord, det kommer att hända sjukt mycket kul. Det här året kommer att bli galet. Alltså på riktigt. Jag hoppas att ni förstod allting. Har ni några frågor så är det bara att skriva i kommentarerna på YouTube-klippet här under. Eller så är det liksom, ja, kontakta på Instagram, Twitter, Facebook, överallt. Men yes, det var väl allt. Tusen tack för att ni har lyssnat. Tusen tack för att ni kollade på videon. Ni får det riktigt bra, så hörs det som alltid nästa video. P5 is out of here. Peace. Patreon. Nu finns vi på Patreon. Yeah. Woo. Prenumerera.